Om du vill höra min röst, ring mig. Om du vill krama mig, kom förbi mig. Om du vill låna pengar, abonnenten du söker kan inte nås för tillfället. Amen. Comviq. Yeah! Comviq Kompis. Jag kan ingen gratis, förstår du? Jag ringer runt med Comviq Kompis, och jag är så glad att jag kan ringa gratis. 3000 sms som jag kan skicka gratis. Det är ju Comviq Kompis, det är ju så poppis. Knasbushan, det är gratis, kaos. Tankar din mobil med Comviq Amigos. Ring hela världen runt gratis, bushan. Det är Comviq Kompis, knas. Comviq Kompis, mannen, gratis sms. Ingen stress, ta fram luren och messa test. Tanka på 75 eller 150. Och nu ska jag gå äta spaghetti för 30. Fan Telia, ingen är bra. Det är ingen som vill ha, det är bara få. Du ringer och lägger på, du har inte ens råd att ringa till 112. Jag är rå, mannen, förstår. Det är så, guldammarna går om. Shit, förstår du? Ta upp din lur, sen ring din brud. När hon kommer bjud och njut. Sen ha fan finish fin fond i ditt rum. Amanda, jag ringer runt med Comviq Kompis, och jag är så glad att jag kan ringa gratis. 3000 sms som jag kan skicka gratis. Det är ju Comviq Kompis, det är ju så poppis. Knasbushan, det är gratis, kaos. Tankar din mobil med Comviq Amigos. Ring hela världen runt gratis, bushan. Det är Comviq Kompis, knas. Yo. Comviq Kompis, det är det som gäller. Du vet, det är grejer. Bredband eller mobiltelefoner, det är det som gäller. Tele2, kundtjänst. Ring bara om du behöver någon att prata med. Om du bara har en brud, prata med Comviq, bushan. Det är gratis, det är inte en krona, det är öre, det är bara att köra. Om du är kär i någon, eller bara har inte träffat din familj, det är bara att köra. Du vet vad jag menar. Och den amena kojm, jag rimmar inte, jag skiter i. Det är Comviq, brorsan, jag bara säger till dig Comviq. Ring gratis, eller belash. Om du behöver någon, ring mig. Jag har Comviq Kompis. Jag ringer upp min Comviq Kompis, och jag är så glad att jag kan ringa gratis. 3000 sms som jag kan skicka gratis. Det är ju Comviq Kompis, det är ju så poppis. Knasbushan, det är gratis, kaos. Tanka din mobil med Comviq Amigos. Ring hela världen runt gratis, bushan. Det är Comviq Kompis, knas.